välkomna till Liseberg. Stora som små, ja. Idag kan ni köpa våra fina biljetthäfte endast för 79 kronor. Jag skyndar er fram. When I see you walking down the street, I can hardly stand up on my feet. When I see you smile, your lovely hair, I can think of moments we can share. 'Cause you left me standing on the moon and went away with your balloon. I want to say goodbye. Never make a brand new start. Never find another caring heart. Every day I'm dreaming about your face. Dreaming about the right time, the right place. 'Cause I still believe that love's alright when the stars are shining bright. I want to say goodbye. Pierre och Marit, våra svenska världsstjärnor. Hur kunde det gå så här? Är ni redo så tar vi med er på en lång och spännande nöjestur. Spänn fast säkerhetsbältena och följ med. To the flume ride. Vi träffas vid Picasso. Pierre Hans Gaffel föddes redan som liten, långt innan han blev världsstjärna. Affärssinnet utvecklades före balanssinnet. Och som tonåring blev han lika förälskad i popmusik som han blev ointresserad av allt annat. Och först vid 16 års ålder lärde han sig bre sin första smörgås. I gymnasiet stötte Pierre på en ung man som hette Lars Pettersson. Vännerna kallade honom för LP. Han var medlem i ett rockband. Ja, Pierre var ju jätteimponerad. Han har aldrig sett en gitarr innan då. Jag minns en kväll han kom ner till replokalen och jag skulle lära honom några ackord. Jag lärde honom de vanligaste då. Det var C, G, A-moll, D. Och han sa, tack det räcker, sa han. Och så kom han tillbaka dagen efter och hade skrivit 17 låtar. Alla var hits. Och jag sa, det finns flera ackord jag kan lära dig. Men han vill inte lyssna. Nej, jag tror inte han lärt sig flera ackord sedan dess faktiskt. Pierre debuterade som artist veckan efter när han tillsammans med en vän på uppdrag av landstinget spelade visor på ett bårhus. Ingen lyssnade. Ingen utom Lasse Lindbom. Ja, skivbolaget kontaktade mig då för att jag skulle åka ner och lyssna. Vi hade ju fått demos av Gula och jag skulle åka ner och lyssna då på dem för att se om detta stämde med verkligheten. Så att jag stämde väl träff med Pierre. Kom från min egen turné då och kom ner en söndag kväll och så träffades vi på frukosten på måndagen då. Och han var ju självklart ganska nervös. Han kom ihåg att han hade ett väldigt fuktigt handslag. Och jag hade också märkt att han hade en blonderad frisyr som hade växt ut ganska mycket. Sådana saker som man kanske lägger märke till. Och sen, men framförallt så blev jag otroligt förvånad när vi satt och pratade om det och några andra. Så ville han att jag skulle bre hans för alla. Mötet blev en succé och en vecka senare släpptes Gula Tidningens första singel. Sommaren är här, svetten den bara rinner. Lenny köper skitmycket grejer, alla står där försvinner. Han hade haft ett tillfälligt jobb och hade tjänat några extra spänn. Jag frågade hur fan han har råd, han sa det är rea nu, min vän. Men jag var ingen masturbator så jag fick mig en kall dusch. Jag sitter i en park och väntar på Lenny och matar Anke som fan. Medan Lenny rensar varenda butik i hela stan. Han säger billigt. Fattar du vad jag handlade? Oh, billigt. Fattar du vad
Det blev ju rena hysteri när Gula visade sig och allt skedde nästan över en natt. De hade en väldigt speciell stil, Pierres sångröst och texterna om tonåringarnas vardag och så den där speciella orgelslingarna. Jag tror egentligen inte att någon av oss förstod hur stort det vi höll på med var. Jag tror varken Gula och inte Pierre och inte jag och inte Kjell på EM. Ingen av oss förstod egentligen. Helt plötsligt så blev det ju världens efterfrågan och det blev turné erbjudande och det blev tv framförallt. Och då började man ju fatta att det här var någonting som var stort. Ja, det var en av de största succéer vi hade i Måndagsbörsen. Det var otroligt. Alltså. Folk stod och skrek på borden. Det var fyrverkerier och raketer och en otrolig succé. Och sen påstår jag att det här andra bandet, Gula Tidningen, var med också tydligen. Men nej, jag har ingen som helst minne av det. Men där, gud. Nej, jag minns ingenting. Så är det vår, sen så är det sommar och sol. Vindarna som kommer, de blåser i din kjol. Om du känner min matematik, vet du vad du ska ge mig? Sätt teorin i praktik, du vet ju hur jag vill se dig. Du sitter en till mig och bjuder på sex. Du vill ha två medan jag vill ha sex. Du känner min matematik. Ner till stranden och krama om varann. Sen satt vi på en parkbänk i hotell till Nessan. Du skrattar när jag sa det ska jag köpa en dag, när jag tjänar pengar som fan. Du sa du diggar Bowie, sen åkte vi till stan. Du känner min matematik, vet du vad du ska ge mig? Sätt teorin i praktik, vet ju hur jag vill se dig. Du sitter en till mig och bjuder på sex. Du vill ha två medan jag vill ha sex. Jag känner min matematik. Vet du vad du ska ge mig? Sätt teorin i praktik. Du vet ju hur jag vill se dig. Du sitter en till mig och bjuder på sex. Du vill ha två medan jag vill ha sex. Så du känner min matematik. Vet du vad du ska ge mig? Sätt teorin i praktik. Du vet ju hur jag vill se dig. Om du känner min matematik. Vad gör du? Sätt teorin i praktik. Du vet ju hur jag vill se dig. Om du känner min matematik. Vet du vad du ska ge mig? Sätt teorin i praktik. Vet du hur jag vill se dig? Om du känner min matematik. Vet du vad du ska ge mig? Sätt teorin i praktik. Okej, allt klart? Allt klart, ja. Är mikrofonen uppställda? Ja. Strålkastarna tända? Ja. Är scenen skurad? Scenen är skurad, ja. Pierre sitter här, är den inkopplad? Ja. Men den ska ju inte vara inkopplad. Jag fixar det är mitt fel. Bandet nådde på kort tid fantastiska höjder och dokumentärfilmen Privatliv spelades in för att fånga Gulas anda och energi. Hur lärde ni känna varandra från början? Jag och LP, vi lärde ju känna varandra i plugget. Och så lärde han känna mig, fast jag lärde känna honom först. Nej, jag känner ju inte han ju. Inte han. Är du kände inte mig också?
Ja, jag kände ju till Pierre, men jag kände honom inte. Mm. LP kände ju mig och jag kände ju dig också. Ja, Andreas kände ju Pierre, men inte när jag kände honom. Jaha, men han där då? Är inte han med i gänget också? Varför gillar du Gula Tidningen? För att min syster gör det. Ja, och varför gillar din syster dem då? För att jag gör det. Ja, vad säger din pappa om allt det här? Han är död. Vad säger ni om att Gula Tidningen bara är ett flickband? Nej. Stämmer ju inte alls. För kolla här. Min bror sa faktiskt att han skulle gå på den här konserten han hade lust. Och så var det faktiskt min pappa som körde mig hit. Så var då flickband. Och mycket syr, han ser faktiskt ut som en kille. Igår, jaha, det var mycket tjejer. Det var mycket tjejer, ja. Jag fick span på henne i publiken, vet du. Det var så jävla skönt. Vadå? Hon sparade ju med mig. Menar hon med glasögonen? Ja, glasögonen. Blonda med stora ögon. Okej, är ni med? Jag är trött som fan på stan och vill åka bort. Vill åka bort. Okej, du är äldre än mig, men du är av en helt annan sort. Jag kan stanna med bil härifrån. Jag vill inte trampa dig på tån. Men hur fan går du egentligen glädd? Det är som man blir rädd, som man blir rädd. Oh oh, du kvittar vilket väder. Oh oh, du gillar inte dina kläder. Oh oh, spring och handla, spring och handla nu. Köp en polo, köp en polo, köp en polo älskling. Köp en polo, köp en polo, köp en polo älskling. Samtida med Gula Tidningen var det legendariska Halmstad-punkbandet Hiss, vars medlemmar än idag minns de rockiga åren tillsammans med Gula Tidningen. Pierre Gaffel! Vem fan är det? Mitt i allt detta började en svensk kvinnlig stjärna att lysa.
Marit Alexandra Fredmansson föddes av sin mor. Fadern sjöng ofta och hon själv lyssnade gärna på musik, ofta tillsammans med sin äldre syster. Intresset växte för varje dag som gick och därför var det inte överraskande att hon valde att läsa ekonomisk linje när det blev dags för gymnasiet. Ja, men hon hade inget sinne för ekonomi då heller. Så jag fick se henne på Svalövs folkhögskola på musikgrenen och det tror jag passade henne mycket bättre. Efter folkhögskolan i Svalöv flyttade Marit till Halmstad där hon träffade Mårten Stjärnskalle. Tycke uppstod och snart bildades rockbandet Strut som senare på Marits inrådan bytte namn till Amma Barn. Dessvärre lyste framgångarna med sin frånvaro, liksom bandmedlemmarna själva. Och Marit kände att hon behövde andas ny luft. Ja, jag hade ju ett finger med i spelet även där. Jag var nere här med Lasse Lim och Barn och spelade på sådana alternativ festival. Och då såg jag ju Marit då med Strut. Så det var ju helt otroligt vilken utstrålning och jag fastnade den för redan då. Sen lite senare så var hon med och körade på en gula låt då. Och då höll jag samtidigt på att göra en platta som fick vara med där. Och det här ledde till småningom då att jag frågade henne om det var dags för henne att göra en egen platta. Och det tyckte hon var en kul idé. Och det ledde då till småningom till den här första, våra första hit där som heter Det luktar av kärlek. Om jag aldrig saknat dig, behövs det då? Är du kvar om moskan går? Om du önskar vad du vill, finns jag hos dig då? Är du borta om ett år? Än kan solen stråla lysa. Än är månen skugga kall. Än kan hoppets låga brinna. Bortom mörker och förfall. Men om det luktade om vår kärlek så började det samtidigt att stinka rejält om Gula Tidningen. Gula började spricka mer och mer. Pierre släppte sitt första soloalbum och allting verkar kört. Men just när de bråkar som allra värst så bestämmer de sig för att satsa internationellt. Ja, här börjar det bli problem. Alla var ju i luven på varann hela tiden och lade sig i vad de andra gjorde och så vidare. Sådana problem som vi inte hade haft förut. Stämningen var ganska spänd. Och det hela kulminerade väl med då att Pierre krävde att få spela gitarr på plattan. Och det var slutet för spektrum. Pierre kände ju henne sen innan och hon kände ju honom. Alltså de kände ju varann sen innan. Marits solokarriär gick bättre än någonsin och skivorna sålde i stora upplagor. Därför var det inte överraskande att hon valde att lämna alltihop för att bli ena halvan i ett osäkert hobbyprojekt tillsammans med en hes föredetting. Ja, samarbetet fungerade väldigt bra. Pierre och Marit hade stor respekt för varandras kunnande och talanger. I give you the rain. Fan! Jag råkade spela över första versen. Nu måste vi ta om alltihop. Hallå! Sicken kille. Ja, alltså Pierre kan ju vara så jävla rolig alltså. Du flabbar i timmar efteråt.
Jag tror att det är framförallt hans humor som har fått detta att funka. Du tror inte att hans låtskrivande haft någon betydelse? Du flabbrar i timmar. Och Marit, hon har en förmåga att kunna sjunga telefonkatalogen och få det att låta trovärdigt. Det är en gudagåva som få människor har. Och jag tror det har varit en oerhört stor tillgång för oss. Och oss hade nu blivit gruppen Pinsett. Något som allt för få skivköpare redan hade upptäckt. Därför tog Per Gaffel saken i egna händer. Alltså första plattan sålde ju bra i Sverige, men nästan ingenting utomlands. Så inför andra plattan så ringde Pierre runt till sina vänner och bekanta och bad dem åka över till USA och sätta upp reklamskyltar som han hade tryckt upp där det stod någonting med att Pinsett's new record contains at least 6 songs. Och det stod 6 med jättestora bokstäver. Och det gick hem. Så The Cook blev USA-etta. Barking like a great big dog, mystical like English fog, hard as any wooden chair, yeah, she's a crook. Spooky as the ghost next door, slippery like New Axe floor, hiding in your closet now, yeah, she's a crook. Hello, my name is Maria Kirchert. And my name is Klaus Mischler. And together we are the German Pinsett Fan Club. We love Pinsett and the music and everything. We answer the letters from the fans and everything. And we have our own magazine and everything, which we put out every month and everything. And I have a brother and everything. Yes. De tyska ungdomarna var först med att ta Pinsett till sina hjärtan. Sen hakade övriga Europa på i rask takt. Klaus, das Mittag ist fertig. Lass diese Pläne schnell in Stellung kommen. Lass mich bitte in Ruhe. Ja, det var ju helt enormt det som hände. Plötsligt så var de i tv och radio och tidningar precis överallt. Och de gjorde verkligen bra reklam för Sverige. De var slags ambassadörer kan man säga. Okej, ska vi köra då? You're listening to Radio 5. This is Pierre. Vad heter Marit på engelska? And that is Marit. And together we are Pinsett. Have you met Pierre and Marit? Yeah, when they played a concert in München and everything, it was really weird and everything. I was so nervous and everything, but it was great and everything. Ah, what did you say to them? I said nothing and everything. I have a question for Marit. What were your impressions of Pierre the first time you met him? Well, the first time I met Pierre, I think he was like, you know, diva almost. But he think I was like, messy, very, very messy. But anyway, we made friends pretty fast and now it's more like in the middle of the night and I, oh, hello, is it Pierre? And yes, it is. And then and he says, I've got a song. And, you know, oh, I like drive to him in the middle of the night. So, yes, we meet and then we play. Oh, I understand. Oh, okay, thank you, thank you. Bye-bye, thank you. Radio 5 will set you free. Det var från en intervju med vännen och producenten Lasse Lindbom om tiden med Gula som Pierre fick sitt livs snilleblixt. Att jobba med Pierre är som att åka flumride. Först går det upp, sen går det ner och till slut blir man alldeles blöt om kläderna. Inspirerad till 1000 begav sig Pierre omedelbart till Göteborg och nöjesfältet Liseberg. Efter ett varv i attraktionen flumride hade han inte bara fått till en ny världshit utan också en ny frisyr. Pierre blev så nöjd med sitt hår att han från den dagen inledde varje morgon med att åka 3 varv för att få till frisyren. En ny skiva började spelas in. Pierre tryckte upp nya reklamlappar och skickade på nytt iväg sina vänner till USA. Resultat, 2 nya USA-ettor i USA. I walk
Pierre hade massor med låtar på lager. Det har han i sig alltid, va? Men nej, det var en rolig platta att spela in. Sen har han ju sina svagheter också. Man kan till exempel aldrig komma i tid. Han passar aldrig tid. Du vet, Pierre, han lärde sig klockan först efter första USA-ettan. Men han kommer ändå aldrig i tid. Det bara är så. Jag minns förresten hösten 88 när vi hade börjat spela in. Och Pierre skulle komma klockan 3 hade vi bestämt. Och han dyker upp först 10:07 hösten 89. Sen är det ju det att han är ju ingen musiker direkt. Det är ju synd att säga. Han vet ju knappt hur man håller en gitarr. Bra så, eller? Ja visst, det är kanon, men du måste lägga G-ackordet i slutet. Ja, jävlar. Kan inte jag få lägga G-et? Ja visst, gör du det, Pierre. Men har du ett öppet G i så fall? Bara enkelt, bara låta det klinga ut så här. De musiker vi använder oss av, de är så jävla duktiga så att Pierres gitarrspel blir närmast överflödigt. Pierre, kör du! Det är bra så, eller? Ja, det är toppen, Pierre. Den tar vi. Gitarrist eller inte, hits skrevs i alla fall i ett rasande tempo och den nya skivan tog allt fastare form. Nu får det räcka för idag, va? Vi ger oss. Ja. Stolarna. Det här är helt kass. Du får inte ryggen så. Du, Danka, du skulle inte kunna vara bussig och lägga ett G-ackord innan du släcker det låter. Ja, självklart. Som vanlig. Jättebussig. Ja. Vi ses imorgon. Vi ses imorgon. Rolig. De sista pusselbitarna lades på plats med lojal hjälp från alla inblandade. 1991 släpptes den absolut största triumfen i Pinsetts karriär. Flumride. Beginning, and I can play guitar. If you're not into something, then get into my car. I know a place where you can hear sunny sounds. You can hear sunny sounds. Where children have balloons. Where merry-go-rounds will greet you if you come by. I said hello there, come on there. Everybody needs to go there. Hello there, you fool there, come on. I said hello there, come on there. Everybody needs to go there. Hello there, you fool there, come on. To the Flumride. Just follow my instructions.
questions, the days will never end. From now on we'll be happy, I'll be your favorite friend. Wow. Yeah, we can live our dream, we can see the sun. Place where you can relax. I said hello there, come on there, everybody needs to go there. Hello there, you fool there, come on. I said hello there, come on there, everybody needs to go there. Hello there, you fool there, come on. To the flume ride. Flumride fick överväldigande kritik. Pierre skickade åter iväg sina vänner och bekanta till USA och därefter begav sig Marit och Pierre, efter att Pierre gjort sitt hår i ordning, ut på en lång världsomspännande turné. Join the Flumride! Good evening, London! Good evening, Linköping! Fast turnén gick inget bra. Ja, den gick väl okej, men Pierre tyckte att det var otroligt tråkigt. Dels för att han fortfarande inte fick spela gitarr på scen. Och sen fick han inte åka hem för att åka flumride varje morgon, vilket gjorde honom irriterad. Och han trivdes inte med sin frisyr, inte alls. Och det ledde ju också till att han spelade dåligt på sin oinkopplade gitarr. Det är inte kul längre, vi har sett det. Det är bra nu! Kommer något nytt, Pierre? Kul, du är så ful, du är så jävla ful! Men Marit tyckte att det var ännu tråkigare än vad Pierre tyckte, och all den gamla glädjen verkade borta. Dessutom så började Marit längta efter barn, och ja, det var dåliga vibbar hela vägen, och det där speglar sig förstås i jobbet på nya plattan som ingen riktigt orkar satsa ordentligt på. Pessimismen var uppenbar när turnéskivan Borism släpptes. Den innehöll låtar som Pierre och Marit spelat in på toaletter, i lagerlokaler och andra trista ställen, däribland konsertscener. There's so many things I can't deny. There's so many streets I walked, but still I don't know why. I can't hear your voice when I'm alone. You can call me up, but I won't be on the phone. Samtidigt släppte Marit en egen skiva på svenska för att mer utförligt berätta om den miserabla turnén. Den eländiga resan. En vändpunkt var nådd och passerad. Roligare blev det när Pinsett av musikkanalen MTV blev erbjuden att spela Unplugged. Konserten kablades ut ifrån Cirkus i Stockholm. Barking like a great big dog, mystical like English fog, hard as any wooden chair, yeah, she's a crook. Spooky as the ghost next door, slippery like new wax floor, hiding in your closet now, yeah, she's a crook. She's a crook. She's a crook. She's a crook. Whoa, whoa. My girl turned into a gangster almost overnight. Anyone who says hello will have to stay and fight. La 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 la, she's a crook. Okay. One, two, three, four.
a water snake, deadly as a poison cake, scary as the monster man. Yeah, she's a crook. Heavy like a kangaroo, watch out, she might jump on you. Hard to catch just like a car, yeah, she's a crook. She's a crook, she's a crook, she's a crook. Whoa, whoa. My girl turned into a gangster almost overnight. Anyone who says hello will have to say a fight. La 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 la, she's a crook. Till den nya skivan försökte Pierre upprepa Flumride-konceptet. Det var därför han började åka Cirkusexpressen. Det blev dessvärre inte någon ny hitlåt, men i alla fall en ny frisyr. Nu hade Marit beslutat sig. Det var hög tid att försöka förverkliga de drömmar hon länge haft om barn. Ja, det kändes så tomt. Som om något saknades. Och det var ju barn då. Ja, det kändes så självklart. Så jag skaffade barn och det kändes så självklart. Så jätteskönt. Som blir rik alltså. Jag tror att det är den största rikedom man kan få. Jag tänker på barnbidraget till exempel. Ja, det är en inkomst som inte alls hade innan. Nu insåg också Pierre rikedomarna med barn. Vilket ledde till att han omedelbart, efter att han först gjort i ordning sitt hår, lät bygga ut sitt sommarhus för endast 4 bebisar. Marit skaffade barn och Pierre skaffade hus. Det blev lite väl lugnt där ett tag kanske, men Pierre insåg ganska snart att det var dags att bryta ny mark. Samtidigt som Liseberg stängde för vintern påbörjades inspelningen av den nya skivan, Scooby-Doo. Det var inte bara Pierres frisyr som var ny igen. Lika sensationell var också Pierres bedrift att till skivan lära sig ta barré-ackord på gitarren. When I was young I heard a voice inside my head that told me I should find a man. The years went by, though I was told I shouldn't run. I left my heart and ran. Sometimes I feel like Scooby-Doo. Scooby-Doo. Det här är Jan-Olof Likström, sport- och nöjesjournalist på tidningen Hallandsbladet. En man som skrivit både en och två spalter om gula och pinsett. Driven endast av sitt eget personliga intresse. Ja, intresse och intresse, det är ju ett jobb. Jag vill gärna se på det som en hobby. Som lite tidsfördriv på de sena höstkvällarna. Ja, men lite egen intresse finns det väl ändå? Ja, jo visst. Klart är det, men man får inte gå till överdrift. Det är man ju inte normal. Ja, och nu ska jag pinsett ut på en ny världsturné. Ja, ja. Ska du bevaka den? Bevaka, det är ju väl att ta i kanske, men jag försöker nog hänga med. Ja, på något sätt ska jag med. Tröttnar aldrig Pierre och Marit på att du alltid är med dem och sådär? Nej, det kan jag inte tänka mig. Jag menar, vi är ju alla väldigt upptagna och vi träffas ju inte så ofta. Och när vi väl träffas så då har vi inte tid att prata med varandra. Nej, de uppfattar inte mig som besvärlig. Det gör de inte. Det kan jag inte tänka mig. Det gör de inte. De gör inte det. Nej, det gör de inte. Åh, underbart. Bring me. Gör man. En ny turné stod alltså för dörren. Marit och Pierre begav sig, efter att Pierre först gjort sitt hår i ordning, ut på vägarna igen med nya Scooby-Doo-skivan i bagaget. Och nu tänkte man inte upprepa misstagen som gjordes under Flumra i turnén, då vänskapen satts på hårda prov. Så nu fick Pierre ha sin gitarr inkopplad. Problemet blev denna gång Marit som ammade och bytte blöjor på scen. Efter att babyn under en konsert i Johannesburg ådragit sig en kraftig förkylning gick det inte längre. Alltihop ställdes in, ännu en turné gick i stöpet.
Att återförena 80-talets största flickband skapar naturligtvis otroliga förväntningar. Pierre tyckte nog att det var enda vägen karriärsmässigt, fast vad Marit tyckte det vet jag inte. Det blev ju mest en paus för henne. Ja, men det kändes så självklart. Jätteskönt. Precis som att få barn till exempel. Jag menar, snacka om att bli rik. Ja, tack. Medan Gula Tidningen i tysthet la upp strategin för sin comeback släppte Pinsett ett uppsminkat lik i form av en Greatest Hits-skiva. Den innehöll, förutom USA-ettor, några av de låtar Pierre skrivit med Barea-kord. Can you see the candle on the wall? I bought it all for you. Sitting in a yellow painted car, heading for the moon. Houston, we have a problem. Catch the flying sofa if it's on the road tonight. Baby, let's get ready for a fight. Hey, hey, watch the sky. Look at all the stars up there. Don't it look good? Hey, now watch the sun. Ice cream out, we can share. In my neighborhood, I say. I can see the faces through the lemonade, smiling in between. That's all the pupils in the cinema, grapefruit movie screen. Laughing as the elephants fly by and say hello. Hello. Someone tells me now it's time to go. Hey, hey, watch the sky. Look at all. Bubblegum autograph, making gestures in a lazy stream. My harmony pajamas makes everybody laugh. Gula Tidningens återkomst planerades noga. Det som hade börjat som en enstaka spelning på något torg i Halmstad blev en lång sentimental turné. Nu var det dags att erövra Sverige på nytt. Turnén kallades Upptåget och gick ut på att Gula skulle besöka alla städer i Sverige med hjälp av tåg som transportmedel. Pierre var som vanligt försenad. Och på grund av förseningen fick Gula ställa in premiärspelningen och ta ett obokat tåg där enda lediga plats fanns i en av godsvagnarna. Men optimismen gick inte att ta miste på. Somren vill, hoppas att du saknar mig ibland. Ensam, trött och övergiven, ledsen, seg och tung i kliven. Vill du få du räcka mig din hand. Ja, hej, det är Pierre. Karlskrona var fantastiskt, en alldeles fantastiskt fin stad. Men spelningen gick inte så bra för jag hittade inte min gitarr. Jag tror de andra har gömt den. Ja, hallå, det är LP här. Jag kastade av Pierres gitarr från tåget igår, så Karlskrona-spelningen den satt som en stövel. Cirkeln var sluten. En pophistoria nästan för otrolig för att vara sann till ända. Och sommaren blev, liksom solen, oändligt gul. Om du tänker tillbaks, är det något du skulle vilja ändra på? Ja, det skulle vara andra världskriget.
Det var så jävla... Ursäkta mig, men... Alltså, först också för den delen. Ja, i din karriär alltså. Jaha. Ja, det skulle vara att jag fått barn tidigare då, eller? Ja. Nej. Skriva stora hits och tjäna grova pengar, det kommer jag ju alltid att göra. Så det är inget jag går och tänker på. Ja. Ja, en sån grej som att vi kopplar alltid ur Pierres gitarr på scenen. Det är ju sånt man tänker på. Vi borde naturligtvis kopplat ur mikrofonen också. Looking at my life now, things are not the same. Going through emotions, playing the same game. You never seem to call me anymore. Yeah, life's a lonely shore. Sitting by my window, coffee's almost done. Hiding from your feelings, hiding from the sun. You'll never seem to call me when I'm down. Your life's a lonely town. Perfect world. We can start again and fly above and fly around in a perfect world. Let's try and build a new perfect love. Staring at the ceiling, drowning in your smile, missing every winter, resting for a while. Whenever you're around, I feel so small. Catch me if I fall. We can meet again, a perfect love, a perfect. Välkommen åter.